idag tänkte jag att vi skulle ha en hold och handakt. Det var länge sedan. Så får ni engagera er själva här till igen. Men först tänkte jag ändå, som traditionen vill börja med att läsa Fars bord. Ja, just det. Jag tänkte kanske använda det där lite grann. Eftersom jag får tacka också Hans här för hans initiativ med 50-årsjubileet. Det var en stor succé då. Och ja, det enda jag tänkte visa här egentligen, förutom frågorna, det är några bilder som jag själv tog upp. Nu kan vi... Nu ser jag att den här tekniken hänger igen. Så jag får sitta och titta på sig själv här. Ja, några fler bilder. Ja, den bläddrar sig själv där, just det. Okej, då får den bläddra där. Så fungerar den. Några bilder hade jag. Jo, för man kan ju börja fundera på, det är väl bra det för tarjan. Det är väl tillfälle att, nu firar 50 år, vi tittar tillbaks. Och då är det också kanske läge att titta framåt, för vi har ju inget... ja, det är det som är poängen, liksom, att man ser både framåt och tillbaka i livet. Och vad är det som motiverar den i livet att gå med en gång tiden? Och för, tänker jag speciellt från första eller andra generationen funderar på vad fick deras föräldrar med den här rörelsen? Vad motiverade dem? Och det är klart att det är ju fars ord, sina föräldrarnas ord som är den motiverade kraften. Stannade där då. Det var inga fler bilder jag tog. Ja, vi kan köra från början här så slipper vi. Så. Jag tänkte läsa ett stycke från en far då, Earthly Life in Spirit World, som jag började läsa. Och det här är tror jag, en del av en fars bön. Det belyser någonting som jag tycker är viktigt här med vars budskap. Loving Heavenly Father, I have been fighting since childhood, struggling over how shameful it would be to be ridiculed before you. And I'm deeply grateful to you that you never let me especially forget it or fear it, and that you will allow me to continue till today. Thinking what is good on this earth, there is no standard that is more precious and valuable than connecting to you, original heart. Knowing this, we must initially miss and long for that relationship. We must know that the person who can touch and experience Heavenly Father's love has no regret in if he loses everything in this world. Heavenly Father, in order that a tree comes to fruit, it must go through a summer season, absorb the life element from its roots and trunk and branches. Only through this process it can gain a perfect life force and produce a fruit that will bring forth a second life. Similarly, we must become sons and daughters who search deeply within ourselves for whether we have fruit in our heart that is full of the power of life that can be born again happily into the new world. Det var början av den bönen. Jag tyckte den sammanfattade rätt mycket det som kanske inspirerade oss en gång i tiden. Att gå med i den här rörelsen och liksom få ett andligt budskap och känna liksom, vad är meningen med livet? För det är väl en löpande fråga vi har det inom oss själva. Men jag tänkte på det också att för det så var det faktiskt ett viktigt krav. Det handlar inte bara om att acceptera samfällena, utan också var väldigt centralt att man
flyttade in i centret. Vi bytt, för det handlar om att byta miljö. Och när jag hörde budskapet första gången tänkte jag så här, ja, vad intressant, det här ska jag läsa om, nu går jag vidare. Och det har jag tagit med mig i livet. Men de tyckte så här, nej, vi ses ju här nu, du måste joina och så flytta in. Och okej, jag kan göra det några år, jag provar på ett tag, tänkte jag. Så blev det några år till. Men saken är den att det här med miljön är något som jag funderar på väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt. Det är väldigt svårt att upprätthålla ett andligt liv i en ogästvänlig miljö. Vårt samhällsklimat är ju ett ogästvänligt. Och därför insåg många år sedan att jag behöver kyrkan för att jag ska kunna upprätthålla mitt eget andliga liv. Men kyrkan är inte bara någonting, det är något som jag, det är inte bara en byggnad, utan det är ett sätt, en community, ett sätt att umgås med. Och egentligen idealt sett, när jag får introducera nästa steg, Tribe Messiah, går och bygger egna home churches, så handlar det om att jag ska kunna ta med mig kyrkan var jag än går. Alltså det är med mina medmänniskor jag skapar den här gemenskapen med. Och det är så jag upprätthåller mitt andelning. Jag tror en av stora utmaningarna i vår rörelse, som jag känner kanske att vi alla riktigt sjunkit in i, betydelse av miljön, hur den påverkar oss. Men för miljön är inte bara den fysiska miljön, det är också den andliga miljön. Och det jag tänkte på också, far talar om att skapa en ny värld. Det handlar om att skapa en ny miljö också. En ny kultur, en ny förståelse av livet. Som far är väldigt uttryck för. Vi lever i en väldigt polariserad värld. Och grunden är polariseringen mellan det andliga och det jordiska. Och på något sätt så tänker man att det andliga, det är skilt från det jordiska. Men det som är inspirerande med fars budskap är ju att de här ska integreras även i vårt praktiska liv. Så oavsett om man går på jobb eller arbetsplats eller vad man gör i familjen och synnerhet, så behöver ju vårt andliga liv där. Och hur kan man fånga detta på ett bra sätt? Så att det speglar och kan inspirera andra människor. Men det är inte så många människor som vill ta det här steget in och flytta in i ett center. Liksom. Utan hur kan de ändå flytta in? Men att de får med sig budskapet och utveckla sig. Och jag vill knyta an också till idag är det domsöndagen. Så det här passar ihop lite grann. Det är den svenska kyrkan, det är domsöndagen. Och det är yttersta tidens dag. Men sen ändrar man detta då, tittade jag på Wikipedia, till att det är ankomstens dag. Lite mer positiva känslan. Men det är liksom en pandang jag ändå tänker på det här budskapet. Vi tänker framåt. Det här är kristna traditionen, det är ankomstens dag. Men hur många kristna verkligen väntar sig på att Messias ska komma? Hur kan de verkligen förstå sina föräldrarnas budskap? Och hur kan vi liksom kommunicera det här budskapet på ett sätt som människor kan ta till sig och förstå och som kan hjälpa dem utifrån den situationen de än är? Är man uppväxt i ett kristet samhälle och alla liksom varje söndag går och hör att Messias ska komma, då blir det naturligtvis väldigt intressant om jag säger att jag har en förklaring. Hur vi ska förstå Messias ankomst. Men har man inte ens en förklaring, jag vet inte ens om Gud finns, jag vet inte ens om Bibeln betyder någonting. Hur ska man då kunna ens relatera till den här stora frågan? Ja men, mor är sanna Messias? Jaha, okej. Okay. Liksom, det berör inte ens hjärta. Hur kommunicerar vi det här? Och det här är en fråga som jag faktiskt har brottats med i inte bara några år, utan faktiskt 40 års tid. Och så vill jag säga, för jag insåg ganska tidigt att det behövs en väg att kommunicera över. Liksom, ett stort, för att när jag med här så kände jag att ingen svensk ska gå med i den här rörelsen. Men det fanns några svenska, tack vare det. Men kommer det finnas framöver? Kommer det finnas framöver? Det är det som är. Och det handlar ju om hur vi kan leva och göra det här budskapet. Och hur växte det? Då kristendomen, idag ändå, vi är ansvar för oss som kristen nation, det är en fascinerande tanken hur kristna budskapet växte sig upp. Och det gjorde man därför att man, ja det är en andlig kraft, jag pratade lite mycket med Bengt om det här, vi diskuterade vad den andliga kraften var, hur den arbetar. Men det var ändå något konkret som en slags, som man hade, en paroll man hade, jag behöver urskilja då, vad var den kristna budskapet handlade om. Och då hade man, inom kristna budskapet tog man fasta på, man bestämde det sen småningom, vad är det Jesus står för? Och det är treenighetsläran. Så då, Gud är både fader, sonen och heliga anden.
Och det appellerar, tycker jag, till tre aspekter av det mänskliga livet som vi tänker på. Vi talar om syftet med livet, alltså att hitta din egen identitet, att skapa familjen och att förädla världen. Alltså någonstans så handlar Gud inte bara om ett abstrakt föremål som vi ska tillbå, be, utan det handlar ju om att det är något som vi kan se till oss och utvecklas med så att vi kan påverka världen. Så, hur gör vi det? Ja, den stora frågan. Är det värt att fundera över, finns det någon slags ord som kan fånga det här? Vad är essensen i vårt budskap som vi känner att vi kan på ett bra sätt kommunicera med till våra medmänniskor? Så att vi kan skapa den här gemenskapen som ändå vår kyrka ändå handlar om. Alltså det handlar om någonting mer. Hur kan vi påverka och sprida välsignelser? Vi ska ge välsignelser med människor. Hur kan de känna sig förankrade med sina föräldrarna? Det är vårt uppgift som Tribe of Messiah att liksom förbinda vår tribe då med sina föräldrarna. Hur gör vi det på ett bra sätt? Och sen utifrån det som människorna idag indoktrinerade med att Gud, det är något separat från den här världen. Det är något väldigt abstrakt. Det finns, ja, en kyrka, liksom, det är en byggnad man går i. Eller, där går man liksom om man ska viga någon eller begrava någon. Liksom. Hur kan man kommunicera med att det här är något som är relevant inte bara vissa punkter i livet utan i det dagliga liv? Hur kommunicerar man det? Och det tycker, jag tror att det är nödvändigt helt enkelt att man reflekterar över detta. För annars kommer inte vårt budskap så att säga att leva vidare. Men hur ska vi annars kunna kommunicera den här vägen mellan sina föräldrarna, mission och resten av samhället? Och då vill jag till mina frågor här. Så jag tyckte vi kunde diskutera. Vi får se här. Nu tar jag nästa bild här. Ett motto för vår tid. Då är det som vanligt tre områden. Ni behöver inte svara på alla frågor. Ni kan välja vilka frågor ni vill diskutera. Nu tar vi det. Den här första frågan idag gäller bara veckor. Behövs en slags programförklaring? Behöver vi liksom en idé om vilka vi är när vi verkligen skapar vår egen kyrka, vår egen tribe, vår egen gemenskap? Och när vi försöker föra det vidare. Och då kan man reflektera över detta. Några av de här aspekterna. Och sen kan man också reflektera över nästa aspekt. Vad är den viktigaste aspekten av vår tro? För det kan vi kanske också se på lite olika sätt på. Och tredje frågan om området är det viktigt att kunna formulera ett budskap som rör människor i vår tid. Och vad innebär det här budskapet? Så att, ja, jag kommer att ha den här diskussionen. Vi har små grupper så kanske vi kan inspirera varandra och fundera över vad vi kan, ja, vi kan välja vad ni vill ta och gärna gå igenom. Okej? Okay. Ska vi bara. Vad sa du? Lite större, jag ser inte riktigt. Ja, just det, en kvart. Lorenz, kan du göra lite större? Går det? Ja, förstår jag lite grann. Bara lite grann. Utbildningsspel. Vad sa du för någonting? Vi kan börja forma som grupp. Jag tänker kanske en kvart.